Vad är oddsen på att du spelar VM då? Ha? 700. Det är perfekt, nu åker vi. Alltså är du trög? Höga odds, det betyder att det inte kommer att hända. Jag pratar om hög sannolikhet. Sju höga odds, ett är troligt, men mycket cash. Hög sannolikhet, hög statistik. Fokusera där på din tatuering, den ser jävligt gullig ut härifrån. Det här är soft. Vad var det jag sa? Riktigt soft. Du vet inte du de där skitsöta kaninjävlarna.